Är du på mitt? Nej. Chilla. Vågar om. Ingen bomb. Jag har korta. Hur går det? Jag vet inte, det var Kadru som hade det. Bra, Blind! Då måste jag träffa min nejda så. Jag hoppas att den här. Ska ni nejda från mitten eller? Nej, jag inte. Okej. Vi har uppkört mycket. Chicken går banan nu då. Nej, då chicken går banan. Du intertar ju mig för helvete. Smok mitt. Smok korta. Har du avt det? Ja, det låg hon av. Han hade avt det också. Var mer upp mitt. Bra. Han har två avt på mitt. Vänta, slå då. Nej, men bollen ligger långa. Bomben är långa. En upp också. Upp off side. Då kör vi, go. Jag går bilda. Jag vet. Jag kan flasha side till. Jag gör det nu. Åh, oh, sorry. Jag flashar kort också. Guys, come on, seriously. Take the rest. Native from side, native from side. I need it. He's white. Dead, nice guys. Not only take white. No. Jag banan. Take over white. Go back. Nice. One more. Elvira. Vi kan nu rulla. I'm behind you. One more. Check right. Main. No. Nice. Upside. Nice, guys. Oh, girl. Come on now, seriously, let's take the rest. Add pong. Wait for the nades and shit. We're gonna push banana off to stand. Play defensive stuff. C'est vraiment de nous pour les doutes. Je fais banana. Which is it?